Jag tänkte berätta om några av de ganska få svenskar som har bott i Hapsan. För det var inte många. Det var en folkräkning 1934. Och då fanns det 7600 svenskar i Estland. 600 av dem bodde i Tallinn. 90 bodde i Dorpat, Tartu, och 100 bodde i Hapsan. Men vad hade hänt om svenskarna hade blivit kvar i Estland? Då hade vi förstås fler och fler in till städerna. Jag har inte hittat de här 100, men jag har hittat en fjärdedel ungefär. Förmodligen så är det så att de första svenskarna i Estland, eller rättare sagt första gången vi har skriftliga bevis på att det fanns svenskar i Estland, så är det i just statslagen 1294. Som Kajre berättade så var ju Hapsan huvudstad ett litet biskopsdöme som innefattade en stor del av Vik, alltså Länema kan man säga, Dage och Ösen. Biskopen, han hade en borg i Hapsal och en i Kuressaare. Han alternerade. Och då 1294 så skrevs det alltså en statslag egentligen. Och där står det att det bodde svenskar i stiftet. Och de skulle ha arvsrätt. De ägde alltså sina fastigheter. Till skillnad från esterna som då var livegna och inte ägde någonting. 1279 så kommer privilegiebrevet för staden. Alltså man bildar en stad. En stad hade ju handelsrättigheter och en ringmur och sådär, ett eget råd kanske. Då nämns inga svenskar. Men det kanske var så att det inte bodde några svenskar inne i stan. Det vet vi inte. Men i alla fall, 1279 fanns det inga svenskar i Hapsal. Jag brukar säga att de två viktigaste personerna, svenskarna i staden, personerna i staden, det är Ilon Wikland och min mamma. Men det finns faktiskt en tredje till. En riktigt ful figur. Magnus Gabriel de la Gardie. Jag ska inte berätta så mycket om honom. Men han köpte ju upp mark av staten. Det är ungefär som när oligarker lägger beslag på förmögenheter i Ryssland. Och sådär, va? Och sen, det är då man börjar med de här hemska dagsverkarna för svenskarna. De hade ju i praktiken varit, vi skulle ha sagt, skattebönder i Sverige. Så de betalade en liten avgift. Jonathan Lindström tror att det kanske var tionde till biskopen som ägde allting före reformationen. Nu blev det alltså 6-8 arbetsdagar i veckan. Det är alltså samma villkor som de estniska bönderna hade vid den här tiden. Så tack vare, på grund av Magnus Gabriel de la Gardie, så ja, sker det här i trakter runt Hapsal. Han har en berg- och dalbana upp och ner. Liksom. Plötsligt så faller han i onåd hos drottning Kristina och blir av med väldigt mycket av sina gods. Men i alla fall, honom kan vi glömma. Ilon Wikland är en trevlig tant. Hon hade en utställning här i vintras. Tyvärr är hon inte riktigt i skick att komma hit och berätta. Annars hade vi bjudit in henne. Men hon var med på invigningen och gick, ja, sådär. Så dottern fick plocka ihop alla hennes konstverk. Men hon har ju sitt lilla museum där, och det är förmodligen hon nu som är den mest berömda Hapsalbon. Om vi då ska gå vidare på andra Hapsalbor som kan vara värda att komma ihåg. För många år sedan så hade vi ett ganska långt reportage med familj som heter Mattvej. Och det är förmodligen en omskrivning. Den första herren hette Mattias, han kom från Lucke. Och då är det så här att det här är ett fenomen när man ska prata om svenskar i de estniska städerna. Den första, han hette Mattus Erkus Andersson, född 1789 i Nucke. Han gifte sig och flyttade från Lyckomsgods till Hapsal 1819. Jag kan svära på att 1820 så var han tysk. Det var så här att när svenskar eller ester flyttade in till städerna, pappan kanske hade varit kopia sig någonting, de hade fått lite, gått klart skolan och sådär. Fick en affärsidé och flyttade till stan, då blev de väldigt snabbt tyskar. Så den här Mattus Erkus Andersson, han tog sig namnet Mattvej. Och han ägde alltså åtskilliga butiker i Hapsal. Var det inte den här som vid det svenska torget? Och här, det här, jag tror man hade den, Kajre den på en av sina foton. Ja. Den familjen hade turen att bli deporterad redan 1910. Så att de kunde komma tillbaka sen vid liv. De som deporterades 1949 eller 1941, de kom inte tillbaka. Men det här är alltså ett öde när man ska prata om vem är svensk och vem är tysk eller ester. Det ändras hela tiden.
Ska vi börja då med första sidan? Jag hade skickat med, för att det är så här att på Riksarkivet så finns det en rulle, en mikrofilm, som är en röra. Sidorna ligger i fullständig oordning, och då bad jag en tjänsteman att jag vill ha allting, alla svenskar som bor i Hamsan, fick inte så mycket. Jag vill ha, och sen fick jag mammas namn Mattsson, och sen så eftersom vi får en historia här av Derblom, så frågade jag, för Derblom var en av de här familjerna som hade flyttat in. Från, den ena var väl från Rosläpp och den andra från Enby. Har man 6-7 syskon så förstår man att det inte finns plats på gården. Då kan man hitta på ett annat yrke. Men nu tar vi de svenskar som jag lyckas hitta. Och det här är alltså de svenskar som vill flytta till Sverige. 1940 hade man en namninsamling. Och det står då på ett dokument att det är till svenska beskickningen i Moskva. Det här är första sidan, vi kan börja där. Ja. Ja, nu, ja. Jag hade bett att få fortsättningen, för jag hade för många år sedan så letade jag efter någonting annat, och sen hittade jag den här rullen. Och då bad jag den här tjänstemannen på Riksarkivet i Stockholm att det finns en papper som bara invånare, svenska invånare i Hapsal ansöker om att flytta över. Ja, vi har lyckats hitta Grönberg, men nästa sida finns inte. Det finns ingen fortsättning. Men det kanske var så att, och ni ser va, det är som upplagt för att ha många fler. Va? Man skriver inte en lista, och det var nummer 6, 7, 8. Va? Vi vet inte riktigt vilka de här är. Jag och Göte Brunberg har hittat dem. De kommer till Sverige i två olika sändningar, med båt i alla fall. Men här har vi en Arthur Grönberg som var journalist för 1908. Honom har jag inte hittat någonting om. Med de här båtarna, Trina. 44. Ja. Här är vi nästa. Alltså, är det jag som ska trycka så, ja. Här har vi, ja, men då tar vi, det här är, vi kan ta det här mellersta brevet först, va. Här står ni att man skrev, vi undertecknade vill ha inresetillstånd till Sverige. Och sen har man då en motivering här, emigration på grund av att samtliga är av svensk härstamning och därför önskar ansluta sig till den svenska nationen för att därigenom kunna bevara sin svenska kultur. Var till samtliga genom självbestämningsrätten är berättigade. Och det här är en sån här sida. Och eftersom det då nämns orterna Rågen, Närjordens Holm, så kan man tänka sig att det var de öarna som hade drabbats redan 1940. De invånare evakuerade. Så här är förmodligen ingen Hapsalbor på den här listan, men fortsättning följer inte. Det är det som är så krångligt. Jag kan liksom inte, nej. Men i alla fall, man samlade in ungefär 5500 namn. Och det här var, ni ska veta att hösten 39, då hade ju Hitler och Stalin gjort upp om Europas delning. Och då stack ju 15 000 tyskar ner till Tredje riket. Och sen var det kallas för omsiedlung, alltså omflytt. Och sen de som valde att inte flytta, för varför skulle tyskar flytta till Tyskland, tyckte väl en del. Vi har ju bott i Baltikum i 700 år. Deras situation blev så hemskt då under ryska ockupationen 40-41. Så att vintern 41, då försvinner ytterligare en grupp tyskar. Och sen är liksom Baltikum i stort sett tyskfritt. Nu ska vi se här, en och en. Nej, nu kommer jag tillbaka. Ja, men här har vi hittat några stycken. Jag har till exempel 91, ser ni där. En Harry Seffers. Ja, där står det att han är född i Hapsal, men han bor på Kreuzwaldegatan 29 i Tallinn. Kreuzwald var ju en språkvetare, va? Ja. Min mamma bodde i korsningen Bunn och Kreuzwaldegatan i Hapsal. Det är liksom samma gata lite överallt. Men i alla fall, familjen Seffers har ju, är ju från Nucke. Och sådär. Men då ser ni att det finns flera Seffers, men den här tjänstemannen, han lyckades hitta ordet Hapsal i alla fall, och det var därför. Vi har också en Gunnar Hanseri. De har jag hittat i flyktboken, så de kom över till Sverige de också. Och där ser ni dessutom fyra personer som har varit in de. Det verkar vara en Erik Klaman. Och sen är det en M. Westerblom. Kan det vara Mattias Westerblom? När deporterades han till Sibirien. Ja, tack samma. Och sen är det en ny man. Kan det vara Elmar? Eller?
Och sen vet jag inte vem det där namn. Det är så här det ser ut. Det finns alltså folk som gick runt och samlade in namn. Men originallistorna har vi inte, utan detta är kopior som vad jag förstår någon på svenska ambassaden i Moskva har skickat till Stockholm. Så originalet, jag funderade på när jag såg där, har mamma skrivit sitt namn eller hur såg hennes handstil ut? Mamma hittar ni på sidan till höger här. Och då är det sidan innan har jag hittat. Och där står mina morföräldrar. Överst så står det då Brita Mattsson. Sen står det Liselott Mattsson. Och sen står det Irma Mattsson. Ja, hon heter Göteborg. Hennes födelsedatum är också fel. De har haft lite bråttom när de skulle kopiera det här. Men i alla fall. Mammas familj flyttade till Hapsal. Kan det ha varit 1937. För då skulle Brita, min äldsta moster, börja på svenska. Som ni vet, det fanns ju folkskolor ett 15-tal runt om i Estland. Och mina mostrar hade ju gått i svensk skola inne i Reval. Den här parkeringsplatsen blev i Svenska kyrkan. Det var 1300-tals kvarter där som förstördes i en rysk bombning. Men i alla fall, där gick mina mostrar i skolan. Och jag intervjuade ju Kerstin Hammarin och Ivar Boman för ett par år sedan. Och de berättade, för de hade ju varit skolkamrater med mina mostrar. Men sen flyttade de till Hapsal. Och ni ska få höra mer om Svenska skolan om en liten stund. Men om vi då går igenom de namnen jag har hittat. Det är några tragiska fall. Det är familjen Weiden. Det finns ett hus där vid Aibolas museum som heter Weidens hus. Men jag tror att det någon, måste vara släktingar. Alltså, Weiden, ja. Alltså det stavas V-E-E-N. Ja, Weiden, ja. För att Willem Weiden, född 86, han var officer. Dog 42, deporterad. Det står tydligen i paragraf 58.13. Alltså 58 var den hemska lagparagrafen. Va? Han var motståndare till arbetarklassen. När han var officer. Willem. Jag tror att de är från Ormsö från början. För det finns Magnus Håg, ja, för det finns en till släkt från Magnus Håg. Men som inte är med här. För de bodde på Ormsö. Men Willem. Hans fru Helmi Marie dog 42. Sonen Hardo, född 23, dog 43. Velius Karl, född 26, han blev frisläppt 44. Och sen upphör. Jag tror inte att han kom till Sverige. Fler svenskar som jag har hittat är familjen Kobas. En jordbrukare Tönnis med hustru Alide och dottern Selma. Och sen finns det en kontorsarbetare Tor Krek. Tor Krek, ja. Jaha. Ja, han ansökte i alla fall att få komma till Sverige. Mm. Ja. Hilda Ollo, en hushållerska. Hon är född i Hapsal, men vi hittar henne i listan. Då bodde hon i Tallinn. Valdemar Korjus, en trädgårdsmästare. Också född i Hapsal, men bodde i Tallinn. Sen har vi ett känt namn. Titta på tavlan där. Erik Schmidt. Född på Närje 1925. Och hans mamma Johanna född i Narva. Han gick på gymnasiet. Och när läraren hade flytt från Närje, då kallade närjeborna hem honom. Så att han var alltså lärare för de äldsta närjeborna som fortfarande lever. De har haft honom som skollärare. När det var dags för honom att fly så utnyttjade han ju en väldigt gammal tradition. Och lurade tyskarna, fick 3 dagars försprång. Det finns ju en gammal handel över Östersjön, över Finska viken, va? Fiskevatten är väldigt bra i Finland, men jordarna är inte så goda. Men esterna är duktiga på att odla råg. Så de har i hundratals år bytt fisk mot råg. Och när närjeborna kom från Finland, för de är ju finlandssvenska från början på 1700-talet, då fortsatte de. Så de åkte över till fastlandet runt Tallinn och bytte fisk mot råg. Och då skrev han, han satt upp en lapp på skolhusdörren. Jag är i Kakkumä och hämtar potatisen åter om 3 dagar. Ja, och alla trodde att han var i Kakkumä. Kakkumä är byn öster om Tallinn där Rocca al Mare, där friluftsmuseet ligger idag. Och man hämtar inte bara potatis där, man hämtar en annan fru. Ja. Ja. Ja, alltså det är kanske inte Willem Weiden, men det är den släkten i alla fall. Ja, mm. Ja det finns fler Weiden, jag vet. Är det familjen Delblom som kommer nu?
Ja, välkomna, sätt dig ner. Mm. Ja. Mm. Ja, jag har faktiskt hittat några familjer till från Bihapsal, men de är inte många. En Lisa Westerbusch, 1874. Hon ansökte om att få komma till Sverige med sina barn Oskar, Selma, Rickard, Heike och en dotter, vad heter sonhustru Linda. Sen finns det en Anders Salin 1907. Född 1907. Är det namnet bekant? Anders Salin. Nej. Sen har vi ett tragiskt öde som Lena ska berätta lite sen om. Alexander Bergegren med hustru Elfride. Han var född 1909. Han var lärare på Svenska skolan. Och förmodligen den enda svenskspråkiga lärare som var kvar efter 39. Deporterad. Ja, ni får höra, det är en tragisk historia. Och slutligen så har vi Lydia Lindström. Hon var läst till läkare 1923. Alltså på arkivens dag i höstas så berättade Margareta här om tre kvinnor som stod på Svenska Folkförbundets riksdagslistor. Och Lydia Lindström, som hon fortfarande heter då, står då som läkare i Ormsö. Det finns inga att titta på några andra, men just hon står som läkare. Man vill väl skryta, va? Men sen kan det också vara så att Lindström är ett vanligt namn. Där sitter det en. Det finns gott om Lindströms. Hon gifte sig sen och bosatte sig i Hapsal med en tysk jurist, Riesenkampf. Och de försvann då 1939 till Tyskland. I nästa nummer av Kustbon ska ni få läsa om en familj Kopf som också flyttade ner 1939 till Tyskland. Men Lindströms barn har en sån här stiftelse, Riesenkampf Foundation, som ger stipendier och bidrag till olika studier, alltså skolprojekt och så vidare i Estland. Så att hembygden finns kvar. Men det är en av de få som han läsa att skaffa sin akademisk utbildning under republiken. Och jag har alltså letat efter familjen Derblom, men inte hittat dem. Jo, jag har hittat en som hette, vad hittade jag på namnet på honom? Men det var någon annan det var inte möjligt. Så ni får berätta om er familj sen, varför ni hade flyttat till... Jag tror att familjen Derblom stod för framtiden för estlandssvenskarna. Man kommer från en liten gård och sen flyttar man till stan. Och därför så hade de där 100 svenskarna i Hapsal förmodligen varit ett par tusen idag om svenskarna hade blivit kvar. Alltså urbanisering och färre och färre bönder. Det enda jag vet är att i folkräkningen 1934 så står det att det var 100 svenskar. Jämfört med 90 Tartu som är en universitetsstad. Men det är också svårt att räkna riktigt, därför att folkbokföringen för studenter, alltså man tänker sig då elever vid Svenska skolan, är de skrivna i Hapsal eller är de skrivna i sina byar? Erik Schmidt hade tagit med sig sin mamma och bosatt sig i Hapsal när han skulle läsa på gymnasiet. Så vi har hittat honom. Det är han som har målat tavlan där. Men jag har inte hittat några fler skolelever. Och jag vet ju födelseåret på dem. För det står i de här listorna. Det står var man är född, vad man har för adress, där man bor när man söker och när man är född. Och sen kan det ju stå gift, hustru, trädgårdsmästare. Ja, ett yrke står ofta på mannen. Men jag har inte hittat fler. Och det är ju liksom en röra. Men är det så att någon vill forska om det här? Till exempel, vilka människor är det som samlar in de här namnen runt om? Hur många olika? Då får man ju sätta sig och lägga pussel. Men i alla fall, jag har hittat en fjärdedel av svenskarna som, om det nu var ungefär 100 även 1941. Det är de jag hittat. Och då har de alltså lite, några är helt okända, men annars så verkar det vara några stycken som har flyttat in till stan. En som jag glömt, som inte finns i listan, det är han, Arthur Hedo, som ni kunde läsa om i senaste Kustbon. Han kom från Enby på Nuckalvön, och det är alltså bara tvärs över vattnet, det var 100 meter bort. Och han hade tydligen bott i Hapsal, för att han hade, när de var där med barnen sen, så har han ju berättat att det där huset, där har jag bytt fönstren, de där fönstren har jag fixat och sådär. Han hade tydligen sin arbetsplats i Hapsal.
Men han finns inte med på listan här. Men det är liksom, han det är ju försteget. Han kanske skriver i Enby. Men han jobbar i Hapsal. Så kan det ju vara. Så det är ju liksom, här har vi alltså ett oskrivet kapitel i estlandssvenskarnas historia. Men vi ser vartåt det barkar. Liksom. Man lämnar landet, oavsett om man heter Derblom eller Pedo. Och sen hamnar man i stan. Ja. Men jag ser en skolkatalog från svenska gymnasiet efter Jokland och sånt där. Jag vågar nästan tro att jag har ett hemma och den skulle man kunna läsa av. Ja, men då, alltså det är en skolkataloger har vi. Ja, det har ni det. Ja, men liksom, då vet man ju inte alltså, vad de skriver i Hapsal. Nej, utan det normala var faktiskt, måste Lotta ha berättat att de var ju bosatta där, de hade flyttat till stan. Så min morfar hade skaffat jobb i Hapsal. Det var enda i klassen. Ja, de var, alltså måste Brita vara den enda som kunde bjuda hem sina klasskamrater hem. För alla andra bodde inackorderat som du säger. Va? Det fanns något elevhem också, vet jag. Att alla andra var ju, ja, var bor man? Ja. Ja. Men det är inte så stor skillnad. 1922 när man hade den första folkräkningen i republiken Estland, då var det 3800 svenskar. Och nu hade det minskat till 3760. Och då kan man ju fråga, alltså folkökningen är inte så stor i Nordeuropa, höll jag på att säga. Vi skaffar oss inte så många barn, men i alla fall då gjorde, på 20-30-talet gjorde man det. Men befolkningsökningen ligger väldigt still. Vi vet också att det är ganska mycket folk som redan har börjat flytta till Stockholm. Före kriget så fanns det ju en estlandssvensk förening här med 300-400 medlemmar i Stockholm. Och sen har vi ju alla gotlänningar som vi har börjat hitta nu genom våra anor, till exempel. Och sådär. Så att när om man är ett av sex barn på en gård, jag ska flytta till Helsingfors, Tallinn eller Stockholm. Det är, ja, det blir dränering. Men Estlands befolkning ökade inte heller speciellt mycket från 1922 till 1934. Ja, och jag har inte gått in och kollat på saga, utan jag har letat i de här listorna. Och, ja. Mm. Men det är som sagt, det är bara 100 personer. Ja, det kanske inte har blivit några tiotal till, va? Ja. Ja, det här är UD:s arkiv. Så förmodligen har... Alltså Det jag har fått förklara för mig, det är så att man har suttit på ambassaden i Moskva och skrivit av listorna. Så att originallistan där folk har skrivit under själv. Jag vill ju se min mammas underskrift. Om hon nu var, hon var så liten, hon var bara 7 år, så att fick man skriva 100 år själv. Men nej, de finns inte. Men listorna ser olika ut, och när vi då dessutom har på några listor namnen på de som har samlat in i original, så kan det ha varit så att, och det här är överkurs egentligen, det kan ju vara så att de har gått runt i hemlighet, för man fick ju inte, det här var ju redan sovjetstyre. Folk har gått runt och sagt, vill ni komma till Sverige, så man har skrivit namn på de här personuppgifterna, och sen har man sammanställt den här listan, för ni såg ju att det var ju namn, det var ju nummer, va? Och det är, men det finns ingen en lista, utan det är många olika listor. Och någon är då, där Grönberg stod, det var handskrivet. Så att förmodligen så är det så att man har gått runt i hemlighet och frågat, och sen har de här männen intrygat de här vill till Sverige, va? Och då kanske det här egentligen är originalen, så att jag tror inte man kan inte kopiera namnskriften. Så då har jag i så fall läst fel, för det här är vad som står i olika böcker när man letar om den här namninsamlingen, men det finns väldigt lite skrivet om. I alla fall
vill ni veta om era förfäder har ansökt om att få komma till Sverige så får ni gå. Jag har numret på handlingen. Det kan du bara... Så det är alltså i den vevan när några rågebor kommer. För de lär ha haft en egen insamling att få åka. Och 110 rågebor kommer ju till Sverige i oktober 40. Va? Och det här är då sätter man igång med den här insamlingen. När man ser att rågeborna fick åka över. Det tog väldigt lång tid från det att det bestämdes till att rågeborna fick åka. I alla fall. Men det var då man satte igång. Och den enda uppgiften jag har, det var 5500 namn. Och då är inte alla, som jag nämnt här, alla verkar inte vara helt... Det är inte svenska namn, va? Kanske en Lisette Kiel. Och sen Kåbas och Hilda Åd och sådär. Alla är ju inte svenska namn heller. Men det kanske är så att de redan har bytt namn. Så kan det ju vara. Eller att de har en svensk mamma och att de har pappans estniska efternamn. Och sådär. Men de har ju blivit kontaktade av de här personerna som grundar samma namn. Men det är alltså... Sammanfattningen är att tidigare så bytte man gärna och blev tysk om man flyttade till stan. Om man kom upp sig. Det ser man på gillena i Tallinn också. Sådär va. Senare. Alltså medeltid 16, 17, 1800-tal. Va? Alltså Matvej blev tyskar i början av 1800-talet. Så sent bytte man. Men det här är alltså innan den estniska nationalkänslan kommer igång. Och det kan man säga i mitten av 1800-talet. Lydia Koidula, hennes pappa och sådär. Man börjar prata, man skriver Kalle Poig och allt sånt där. Va? Då börjar folk att behålla sina estniska namn och börjar prata estniska. Vi ser samma sak i Finland, en väldigt parallell där. Folk blir inte längre svenska när de kommer upp sig i Finland. Så. Men sen då, så Estlands svenska nationalkänslan, den kommer vid sekelskiftet 1900, lite efter. Ja, men det är alltså ungefär... Alltså, de olika delarna av den svenska gruppen som fanns. Nu ska vi titta på den här gruppen inackorderade skolelever. För de har en liten egen historia. Och ska vi börja med Maria? Ja, nej förlåt, Lena ska berätta om skolan först. Ja. Jag heter Lena Weser. Och jag ska då berätta om svenska gymnasiet i Axal, dess uppkomst och utveckling under de 12 år som gymnasiet existerade mellan 1931 och 1943. Och jag har rötter då från Ormsö genom min mor, Esther Maria Ahlström heter hon, som flicka. Och hon föddes då på gården Nygårds i Kärslet, byn Kärslet på ön. Och hon var student här, eller elev här, mellan 1937 och 1943. Och tog studentexamen i den sista årskullen då, av studenter som examinerades på skolan innan skolan stängdes för gott. Svenska gymnasiet, ja, den kallades också för Svenska privatgymnasiet. Eller kort och gott SG, som vi ser då på skolans emblem här på bilden. Ett konstfullt S slingrar sig genom ett G vilande på ett lövark. Ja. Och den pampiga byggnaden här bredvid, det är alltså skolan som de svenska eleverna gick i och delade med det estniska gymnasiet. Som också Kairi tog upp, Vita huset kallades tydligen. Också skolbyggnaden för. Idag är det fortfarande ett gymnasium, Länema Yhis gymnasium. Och det har varit alltså skolbyggnad i över 200 år. Ligger på Wideman i Tännarp i Hapsal. Nära centrum av Hapsal. Och den 1931 i augusti så invigdes då svenska gymnasiet med stor pompa och ståt. Så. Det rapporterades också i svensk media, i Dagens Nyheter i Sverige och andra svenska tidningar också.
Så Dagens Nyheter skriver lördagen den 29 augusti 1931 att gymnasiet i Hapsal invigs. 15 elever har hittills anmält sig, skriver man. På måndagen efter helgen här så var det faktiskt 21 elever som började sin skolgång. Och så här skriver Dagens Nyheter och jag läser. På fredagen förrättades den högtidliga invigningen av det i Hapsal nyinrättade gymnasiet. De från Sverige anlända gästerna inträffade torsdag afton i Hapsal. På fredagsmorgonen var staden smyckad i de estniska och svenska färgerna. Från de närliggande svenskbygden hade stora människomassor infunnit sig och den svenska kolonin från Reval var även talrikt företrädd. Invigningsakten tog sin början klockan 12 i gymnasiets aula och bevistades av omkring 400 personer. Högtidligheten inleddes med ett anförande av den svenska kyrkoherden på Ormsö, Nilsson. Och där fortsatte då tal på tal, deklamationer och solosång framfördes. Man hurrade för Sverige, man hurrade för Estland och man hurrade för svenska gymnasiet. Och nationalsångerna sjöngs förstås. Och på kvällen så bjöd generalkonsul Folke Bökman på middag för 200 personer på Korsal, som Kajer berättade om. Så vi kan föreställa oss, ja, festligheten och ja, hur man ja, den högtidliga invigningen, alltså det var en stor sak helt enkelt. Ja, jag kommer till det. Ja. Ja, på mitten av 20-talet så fanns det ett 80-tal gymnasier i Estland. Förutom de estniska gymnasierna så fanns det 11 tyska, 9 ryska och 1 judiskt gymnasium. Men inget svenskt gymnasium förrän då, alltså 1931. Trots att SOV-sanskolingens vänner då hade haft ett svenskt gymnasium på sitt program ända sedan starten av föreningen, alltså 1916. Men av olika anledningar då så hade man inte kunnat förverkliga den här drömmen då som man hade om att starta ett svenskt gymnasium. Och då, ja, varför inte då, frågar man sig då. Ja, först och främst ekonomin då. Man hade helt enkelt inte de finansiella förutsättningarna att starta då upp ett gymnasium. SOV hade ju under 20-talet arbetat hårt med att utveckla alltså folkskolorna i svenskbygden. Man hade också startat upp och hittat finansiärer då för Birkas folkhögskola på Nucke, eller Birkas lantman och folkhögskola. Man gav ut tidningen Kustmon, man gav ut den årliga kalendern då till svenskarna, och man arbetade också för då att höja den allmänna bildningsnivån i de mest svenska bygderna genom att inrätta bibliotek och lässtugor och med mera, så att säga. Så ja, man hade haft fullt upp och pengarna räckte inte till. Det förekom också diskussioner inom SOV, elevunderlaget. Skulle vi verkligen få ihop en klass av svenska elever vid varje läsårsbörjan, så att säga? Det fanns de som tvivlade på det helt enkelt. Lokaliseringen. Var skulle skolan ligga? Skulle den ligga i Hapsal, i Tallinn eller någon annanstans? Det fanns till och med de som förordade att skolan skulle då ligga på Ormsö. Ja, men ja, det fanns alltså olika uppfattningar här. Och behovet. Behövde man verkligen ett svenskt gymnasium? Skulle de estlandssvenska ungdomarna verkligen kunna ta till sig en högre utbildning? Och skulle de kunna använda sig av den till något gott i framtiden? Och här kan man ju då ana någon slags nedvärdering av de estlandssvenska ungdomarna. Vi som kommer från så enkla förhållanden, vi är fiskare, bönder, inte kan bli lite av jantelag nästan då, va?
Andra menar ju då, ja, om våra ungdomar då utbildar sig så kommer de att försvinna till städerna. De kommer att lämna våra hembygder. Och kanske också då lämna Estland för Sverige. Motargumentet som framfördes då av Hans Pöhl och många andra. Hans Pöhl då, estlandssvenskarnas främste ledare. Och också den drivande kraften bakom startandet av en svensk gymnasium menade då att ja, om estlandssvenskheten ska kunna överleva i Estland så måste vi då satsa på våra ungdomar och deras utbildning. Vi behöver estlandssvenska lärare i våra hembygder och vi behöver estlandssvenska präster. Nu hade man ju då tagit och inom citationstecken rikssvenska präster i sina kyrkor. Och vi behöver också estlandssvenska befattningshavare på högre positioner i samhället som kan driva vårt intresse. Mm. Så ja, det fanns en diskussion helt enkelt. Öppningen kom med generalkonsul Folke Bökman. Han var direktör för Dollar Steamship Line med kontor i Stockholm. Och förmodligen hade han en privat förmögenhet också. Så han gick in och donerade 25 000 kronor eller kron för uppstarten då av Svenska gymnasiet. Och det är alltså mannen i mitten här då i sin paraduniform. Han var en stor Estlands, alltså vän av estlandssvenskarna. Han hade hjälpt SOV med ekonomiskt och med kustbon. Och han hade också då hjälpt Runeborna under ett eller ett par år av missväxt som han hade haft på ön då. Så nu var då finansieringen för uppstarten klar. Estniska staten, som riksvapnet då representerade där, då kom in med erbjöd då lokaler i Estniska gymnasiet i Hattsal kostnadsfritt. Och man fick också då använda sig av utbildningsmaterialet kostnadsfritt. Man, i början gav man också en ekonomiskt stöd. Och svenska staten kom senare också med ekonomiskt bidrag och Riksföreningen för svenskhetens bevarande i utlandet som idag heter Sverigekontakt. Det här blir lite, det är väldigt många ord och långa, deras Stockholmsavdelnings Estlandsutskott var med då i utvecklingen och stödde då tanken med ett svenskt gymnasium ända från början praktiskt taget. Då. Så de tog på sig då att rekrytera rikssvenska lärare, ombesörja läroböcker till skolan och gav också då ett ekonomiskt bidrag och dessutom fungerade som en slags inte tillsynsmyndighet. För de var ingen myndighet. Och myndigheten, tillsynsmyndigheten var ju den estniska skolmyndigheten. Det är ju Estland så att säga. Men en slags tillsynningsorgan om man kan säga så. Då, för skolan så att säga. Och sen sist men inte minst rektor Anton Yksti här då. Han var rektor för den estniska gymnasiet. Och han blev också rektor för det svenska gymnasiet och genom hans kontakter då med de estniska myndigheterna så kunde han utverka då examinationsrättigheter för svenska gymnasiet. Så, ja, vi ser här nu att det är många aktörer som vi säger idag som möjliggjorde då att förverkliga den här drömmen då om svenska gymnasiet i Hattsal. Därför att det funkar inte för dem online. Inte vad jag vet, men ja. Jag är ja. Det fanns det. Okej. Ja, nej. Inte vad jag känner till. Jaha, vad läste man då? Vad stod det på schemat?
Ja, skolgången, svar på din fråga Hilda. Ja, man hade alltså svenska lärare från början när man startade skolan. Det var rikssvenska lärare. En av dem hette Torsten Svensson, fanns det i alla fall. Ja, jag minns inte deras namn då, så det fanns det. Ja, vad stod det på schemat då? Ja, alltså skolgången var så här då. Efter 6-årig folkskola så kunde man då söka sig till gymnasiet och det var 5-årigt. Och det bestod av 2 delar. Dels mellanskolan där man kunde då ta en realexamen, alltså ja, mellanskolexamen eller realexamen då som man sa här i Sverige på den tiden. Och så kunde man bygga på den med en studentexamen. Svenska gymnasiet skulle ge samma kompetens då som de estniska, humanistiska ja, examen eller linjerna. Man hade alltså bara en linje. Humanistisk linje motsvarande ja, latinlinjen som vi sa då här i Sverige. Förutom då att man läste då svenska 6 veckotimmar i veckan och estniska 6 veckotimmar. Estniska var också första främmande språk. Som andra främmande språk kunde man välja mellan engelska och tyska fram till andra världskriget. Sedan förändrades ju allt. Så att säga. Latin läste man då i de 3 högre klasserna. Ja, och tittar vi på, ja, ni ser inte här då, men det här är Astrid Marias, alltså min mors avgångsbetyg då, 1973. Och vi ser att det består av 4 sidor. Och tittar man lite närmare på det så ser man då att de 2 första sidorna, de är skrivna på tyska. Och de 2 följande på estniska. Och då undrar man ju då, hur hela friden hänger det här ihop då? Det är ju svenska gymnasiet. Och för att förstå det så måste vi gå tillbaka till historien. Alltså vad som hände från år 1939 och framåt. Och jag ska kort gå igenom det. För att det är viktigt när man... Och ta det i beaktande när man pratar om svenska gymnasiet, så att säga. Så, ja. När Ester Maria då började 1937 på skolan, då fanns det rikssvenska lärare på skolan. Anton Yxti undervisade i matematik. Han talade svenska, han hade utbildat sig i Helsingfors. Och han var ju då också rektor då för det svenska gymnasiet. Hans fru Aurelia Yxti undervisade i estniska språket och man hade också som lärare cyrilliskt grek då i sång och musik. Men sen bröt kriget ut och så, ja, vände upp och ner på hela estniska samhället i grunden så att säga och också skolan då. Så 1940 så var den sovjetiska ockupationen ett faktum, så att säga. Och för skolans räkning så avbröts de svenska kontakterna. De svenska lärarna hade redan åkt hem 1939. Man gjorde också en omorganisation av skolan så tillvida då att skolan nu löd under det estniska gymnasiet. Man gick som parallellklasser till det estniska gymnasiet, så att säga då. På våren, eller försommar 1941, så deporteras rektor Anton Yxti, hans fru Aurelia och deras 2 barn. Och Anton Yxti, han avrättas senare samma år då i Sverdlovsk i Ryssland. När de rikssvenska lärarna försvann så anställdes då Alexander Berggren, som Mattias nämnde då tidigare, som lärare. Han kom från Ormsö och han var utbildad på Åbo Akademi i Finland. Så han var den första svenska läraren faktiskt på högre nivå. Och han var också då under den tiden, alltså den sovjetryska tiden, den enda svenska läraren. Då han deporterades. Eller mobiliserades först, senare deporterades han och sen så arkebuserades han i Arkhangelsk oblast i Sovjet. Då. Ja. Men kriget hade inte tagit slut, det fortsatte ju. Och tyskarna intog Estland och Hapsal, tog också då huvudbyggnaden, gymnasiebyggnaden i anspråk, tyska Wehrmacht använde den då som för militära ändamål.
Skolan hade inga svenska lärare. Nu anställde man 2 stycken tidigare studenter. Anders Stenholm, som hade gått ut den första studentkullen från gymnasiet. Och han hade fortsatt till universitetet i Dorpat i Tartu. Och hade hunnit göra klar sin examen, då, fil.mag-examen. Så han kom som lärare i naturvetenskapliga ämnen. Och Edvin Lagman, också före detta student, undervisade då i svenska, filosofi, historia och svenska språket. Och tyska, ja. Absolut, ni hade då honom. Ja, det var er lärare. Så det är klart. Ja, för skolan då, det var meningen att skolan skulle öppna då under hösten. Men det sköts upp då. Det var, ja, man öppnade igen på våren 42. Men inte i skolbyggnaden utan i ett näraliggande, ja, i folkskolan intill. Och man undervisade inte, det kommer ni att berätta mer om då. Inte på, ja men undervisningen skedde på eftermiddagarna. För det rådde bränslebrist, kriget pågick. Och allt bränsle då måste gå till kriget så att säga. Ja, och när Esther Maria då tog sin examen så var det fortfarande tyskarna som var herrar i Estland. Och under deras tid hade man då också behållit den här formella ordningen av skolan, alltså att de svenska klasserna gick som parallellklasser till det estniska gymnasiet. Så det är svaret på frågan då, varför hennes betyg då är skrivet då, både på tyska och på estniska. Ja, vad såg det på hennes betyg då? Och, ja, så blev man ju nyfiken. Vad hade hon för betyg då? Så, ja, jo då. Nej, men det var ju bra. Va? Det, hon hade 5 och 4 och några 3. Det var helt godkänt så att säga. Då. Ja, vad läser du? Ja, jo, både och alltså. Både hea och siffror. Ja. Ja, det var både och så att säga. Då. Ja. Ja, just det. Och sen så står det genom parentes och hea eller väga hea. Ja, så på estniska. Och så vidare då. Men vad står det? Lite snabbt. Svenska, tyska. Det var första främmande språk, så att säga. Hade ersatt estniska då som det var andra främmande språk, latin, historia, filosofi, matematik, naturkunskap, fysik, geografi, kosmografi. Ja, alltså jag skulle vilja, kanske någon som vet bättre, vet ni? Ja, jag skulle säga läraren om världsrymden, men ja. Teckning och konsthistoria, gymnastik och idrott, arbetslära, sång och religionskunskap. Mm. Ja, jag har översatt alltså från tyska och från engelska. Ja, som sagt, jag har översatt på engelska och ja, här blir det svårt att se här då. Men ja, hur var då studentlivet? Hur var skollivet? Och här måste vi också tänka på då. Att kriget kom emellan, så före kriget så såg det helt annorlunda ut än efter kriget, så att säga. Ja, för litet kanske då att se, men högst upp till vänster är ju den första studentkullen här då, som går ut 1936. Flickorna där då i sina vita klänningar, man har sjungit studentsången och man får celebert besök, då har det uppmärksammats i Sverige. Så mannen vi ser här då med halvt bortvänd mot fotografen, det är alltså greve Folke Bernadotte som är där då för att bevista examen. Och bakom flickorna så skymtar vi också då riksantikvarie Sigurd Kurman från Sverige som var en stor vän av estlandssvenskarna. Och man skrev också om det i Svensk Dagspress. Vad som är intressant, jag ska som en liten parentes här då, om vi tänker tillbaka då på Dagens Nyheters klippet från Dagens Nyheter, så kan vi notera att man skrev om Hapsal
om man skriver om estlandssvenskarna utan att förklara närmare var Hapsa låg eller vilka estlandssvenskarna var. För man utgick då från att läsarna, de visste var Hapsa låg någonstans. Det stod ju bara Hapsa, det stod ingen mer. Och estlandssvenskarna. Man utgick från att läsarna visste vilka estlandssvenskarna och var Hapsa låg. Och det gjorde de. Vi har gått igenom ganska mycket, ja, förberett artiklar eller utställningar som jag har gjort. Och så har jag gått igenom svensk dagspress under mellankrigstiden. Och då märker man ju då att estlandssvenskarna och Estland är närvarande i nyhetsflödet. Alltså man är intresserad. Och estlandssvenskarna kallar man ju för sina stamfränder då, med dåtidens språkbruk. Man åkte ju gärna på semester också till Hapsal, hälsosamma gyttjebaden, och man besökte också gärna de estlandssvenska bygderna, jag vet inte, Rågarna, Ormsö. På Ormsö fanns det flera sommarpensionat till exempel då, så det var. Ja, jag vet inte, för att byta filmen längst ner till vänster och visa det. Ja. Ja, det är från Ormsö. Klassen, jag kan inte riktigt säga, alltså det är, ja, det kan vara 35-36-37 någonting i svenska gymnasiet. Ja. Så alla bilder har ju då med svenska gymnasiet. Ja, det är Ja, nej, det. Ja, det är små bilder också. Ja, men det är ingen fara. Ja, så förutom då själva läsandet, studierna, så gjorde man ju skolresor och skolutflykter. Och vi är fortfarande före kriget, så att säga. Så att det finns ju här igen bild till exempel då, det är från 37-38 någonting. Det gör man en skolresa till Pärno. Och bilder där. Andra har gjort skolresor då till Narva. Det finns de också som har besökt Sverige. Man har ett populärt folkdanslag lett av fru Helga Bles, och de dansar och uppträder i svenskbygderna i Tallinn och i Helsingfors. Man har en scoutkår 1937-38. Få besök av svenska scouter. Man har en teatergrupp, idrott. Man är med på skolmästerskap, gör bra, jättebra ifrån sig. Och nästan svenska ungdomarna. Och det har väl då också skrivits om i Kustbon. Man gör tidningar, skoltidningar, har fester. Och då har man ju fester tillsammans med lärare. Och det finns många roliga berättelser om det som man kan läsa om i Kustbon också. Och man sjunger, man har en kör och så vidare. Det kostade ju ingenting så, ja, att gå på skolan. Man lånade också böcker. Men det kostade ju ändå då för familjerna att sätta sina barn i skolor eller ungdomar då. Och man bodde ju då inneboende, många. Och här i fru Rytel då, som Ester Maria bodde hos. Ensamstående kvinna i Hapsal och... Ja, vi pratade om Hapsalfalar tidigare. Hon stickade alltså Hapsalfalar på vinterhalvåret som såldes till studenter. Fru Rytel. Ja. Och det fanns också ett elevhem här. Och under en period så gav man då naturliga stipendier. Alltså fri kost och logi till ungdomarna som bodde där. Och vissa kunde också få en skolpeng. Man ser, det ser ni inte nu, men ja, om ni går igenom på SOVs fotoarkiv så finns det många bilder från skolan, från gymnasiet. Och då ser man då att det verkar ju vara en väldigt stor åldersskillnad mellan eleverna. Vissa ser väldigt unga ut då, och vissa ser väldigt vuxna ut. Och så undrar man, ja, men det här kan ju inte stämma. Det kan ju inte vara på gymnasiet. Men man började då i folkskolan, kanske lite olika åldrar. Kanske hoppade över en klass. Och sen utvecklas ju alla barn olika, så att säga. Så det kan vara en förklaring. Här kan man säga väldigt mycket mer, men vi fortsätter. Mm. Ja.
På slutet var det, ja. På slutet var det, ja. Ja. På slutet var det nog så, men inte, ja. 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 Ja, vi ska, ja, som rikssvensk lärare, här har vi två lärare då. Sven Boreng och Herbert Adolfsson kom på mitten av 30-talet. Båda lämnade 39. Och de var ju alltså alla svenska lärare som kom, de var ju högutbildade akademiker, de var fina också. Relationen mellan de estlandssvenska eleverna och de rikssvenska lärarna då, ja, respektfullt kamratliga kan man säga då. Alltså lärarna var ju med på festerna och ja, och man kunde skämta också. Det är ju två karikatyrteckningar här då, så man kunde driva då med dem lite studentikost, men på ett snällt sätt. Så sammanfattningsvis, under de här åren, nu försvann den, Kristina, där kom den. Under de här 15 åren, då, eller 12 åren då, som svenska gymnasiet existerade, så var 150 elever inskrivna på gymnasiet. Ungefär ett 50-tal tog studenterna, ungefär lika många tog sin realexamen eller mellanskoleexamen. Och här får vi också då ta, alltså, krigsåren i beaktande. Så om vi ser på, det finns en uppställning här då, som studentkullar utexaminerades från gymnasiet. Och här ser vi då så, ja, det var kriget helt enkelt som gjorde det. Riksåren, och här ser vi då, ja, olika årskullar av svenska gymnasier. Nej, okay, alltså 100 tog examen, 50, ungefär 50 tog studentexamen, 50 tog realexamen. Alltså man kunde ju ta, ja, så ungefär 50. Och det kunde ju vara av olika orsaker. Alltså det var oroliga tider, man kanske behövde hemmas, krig. Ja, det kunde bero på ekonomi, familjeekonomi och ja, olika saker. Ja, vad hände då efter examen? Och här är det då, ja, som vi minns då, det fanns ju då de röster som sa då att ja, de estlandssvenska ungdomarna kan inte tillgodogöra sig då högre utbildning och så vidare. Då den här janteaktiga inställningen då. Men ja, den kom ju på skam. Alltså, man gjorde ju, alltså, först ska vi säga, alla är ju inte intresserade av att studera. Alltså, det är ju så idag också då. Men de som hade möjlighet och var intresserade, för dem gick det ju bra, alltså, i livet efter. I Estland fortsatte man att studera. 13 stycken av studenterna från svenska gymnasiet kom in på universitetet i Dorpat. Och då sökte man alltså inte på betyg, utan man sökte med intagningsprov. Ja. Och konkurrensen var hård. Och det var ju bara då en, Anders Stenholm, som man gör klar sin examen därifrån. I Sverige fortsatte man också att utbilda sig på olika sätt. Och den här, ja, det är inte på något sätt heltäckande, men ger exempel på vad man fortsatte att studera. Och här vill jag föra fram två stycken duktiga, företagsamma och modiga tjejer. Och det är alltså Maria Lindström från Ormsö och Ottilia Gärdman från Nucke. De följdes åt i gymnasiet och också i Sverige. De utbildade sig till sjuksköterskor på Röda Korsets sjuksköterskola här i Stockholm. Efter examen, ja, här ser vi också då Maria i sin skoluniform. Den blå klänningen då med vit krage och skolmässan. En basker hade flickorna. Och den har vi faktiskt i vårt arkiv här. För hon tog med den till Sverige och sen gav hennes bror den som gåva då till SOV. Så vi har den i vårt arkiv och då kan vi se hur den ser ut. Ja,
blåsvart sammet med edelsy idag då och med gula dekorativa ränder. Och sen så har vi då också skolmärket SG på den så att säga. Maria, och efter sin examen då som sjuksköterska så arbetade Maria och Ottilia. Och sen sökte de tjänstgöring då Röda Korsets fältsjukhus i Korea. Alltså nu är vi bara på 50-talet och Koreakriget pågår. Och jag tror ju att det var ju tack vare att de hade sitt betyg också från svenska gymnasiet. Så de kunde söka då till sjuksköterskeskolan. De kunde ju ha kompletterat via korrespondens här i Sverige då, men det hade ju tagit mycket längre tid då. Ja, Maria reser först, hon har skrivit om det i Kustbon och Tilia kommer efter. Och här blir de placerade i barnbaracken. Och där man tar hand om föräldralösa och krigsskadade barn i kriget. Och Maria blir också föreståndare där. De är där ungefär ett år, knappt ett år. Och sen kommer de tillbaka hem till Sverige då. Och efter en tid så får Maria ett brev adresserat till Maria Sverige. Och det var allt. Och hur det hade kommit fram då till Maria, det kom rätt. Ja, det förtäller inte historien. Men det var då från en flicka från barnbaracken. Och Maria skriver då i Kustbon att ja, och här sitter jag med ett brev från Lee Chung-cha. Skriver på koreanska med koreanska skrivtecken. Och jag kan inte förstå ett ord. Men, och det har hennes syster Margareta Ekström berättat då. Att de lät ju naturligtvis översätta det här brevet. Och en brevväxling följde. Och Margareta, Marias syster, fortsatte då att brevväxla med den här flickan. Så hon berättade det här, det var på 2000-talet då. Så 50 år efteråt så hade de fortfarande kvar ett par små barnskor i rosa plast som den här lilla koreanska flickan då hade skickat till henne. Det finns också en annan fin historia om Maria här då, att och det berättade också Margareta Ekström, hennes syster, att det var bara på 70-talet så kunde man läsa i Expressen att det var en man i Kalifornien, USA då, som ville få kontakt med Maria Lindström. För han hade också varit en av de barn som Maria och Tilly hade tagit hand om då på barnbaracken på fältsjukhuset. Och han kom fortfarande ihåg de svenska barnsånger då som Maria hade lärt barnen då på fältsjukhuset. Och nu hade han då, nu bodde han alltså i USA. Men tyvärr så var det för sent, för Maria då hade gått bort i förtid. Hon var bara 49 år gammal, en obotlig tumörsjukdom. Hon blev för övrigt också översköterska på Sabbatsbergs sjukhus här i Stockholm. Så Maria och Tilia, två stycken duktiga flickor då, från gymnasiet i Hapsal som satte avtryck i världen. Och jag tror ju inte att de var de enda, utan det fanns många, många fler. Ja. Och som avslutning bara, här är referenser från de uppgifter som jag har tagit. Det är alltså Kustbon, gamla nummer av Kustbon, Hans Böhl, Estlandssvenskarnas hövding, redaktör Sven Salin. En bok om Estlandssvenskar, del 4 av Viktor Aman. Alla finns här på SOV. Och som avslutning då, Svenska gymnasiet, SGs symbol, den brinnande facklan. Facklan som står då för upplysning och frihet. Så tack för mig och tack för att ni lyssnade. Unik historia precis som er alla andra här, och jag tänker på dig Lars också, jag ser paralleller här. Men som sagt, vår pappa, han avled för 2 månader sedan, 92 år gammal.
Men redan för 10 år sedan så skrev han ihop det här. Och det var hans blad över tiden i Estland som han kommer ihåg. För han var född 1930. Men också är det hela hans liv sedan han kom till Sverige, vad han gjorde här. Så att det går till modern tid så att säga. Men han hade också en äldre bror, Harald, som på samma sätt också har dokumenterat i olika kompendier gårdarna på Nuckö och släkthistorien och mängder med släktmaterial, och det hinner vi ju inte ta här. Så jag tänker det, lämna det här till era barn, för det här blir vår gåva till våra barn. En unik släkthistoria som vi måste vara. Ja, och då kommer vi ju till familjen Derblom, som på den här bilden är tagen 1930 med 2 barn i familjen. Det skulle bli 4 barn i den här familjen. Och här är min farfar Robert och min farmor Elvine. Och så är det då Harald som var först i syskonskaran, och så är det Holger, vår pappa, som här är ungefär 1 halvår. Och här tänkte jag läser innantill, för jag har skrivit ner allting för att hålla reda. För det har varit flera böcker att ta material ur och försöka plocka det som är väsentligt. Om hur det var att komma till Hapsal, leva i Hapsal, byta bostäder i Hapsal, leva ett någorlunda vanligt liv under de här krigsåren. Som jag tänker försöka berätta om här idag. Och hela familjen, hela den här familjen med då alla 4 barnen kunde lämna Estland i juli 44 på båten Johan. Men vi tar det från början. Alltså, vår farfar Robert Derblom föddes 1906 i Enby på Nuckö och växte upp på Händersgården. Och vår farmor Elvine Hamberg föddes 1907 i Rosläpp i Rickul och växte upp på Baskullgården. Och jag tar citat här som jag har hämtat i böckerna. Farbror Harald skriver: mina föräldrar medgav att de träffades på våren 1925 på en öppnare plats på Enby bygata där ungdomarna höll till med dans och lekar på lördagskvällarna. Elvine Hamberg, hon var då 18 år och arbetade som barnpiga åt sin faster Lovisa och Karl Pedo hos Mäns gård i Enby. Och Robert, han var 19 år och näst äldste son på Händersgården i Enby. Och i februari 1926 föddes sonen Harald på Baskullgården i Rosläpp, och det var hemma hos Elvines föräldrar. Och i maj samma år gifte sig farmor och farfar med varandra. Och då kunde Elvine flytta in på Händersgården med sin babyson. Medan Robert inställde sig för mönstring och militärtjänst och blev mer eller mindre borta i 2 år. Men det var ju trångt om plats på Händersgården. Det var många syskon där. Så Harald skriver då att när militärtjänstgöringen var gjord i Tallinn kom far hem till Enby med militära skomakarlärdomar i bagaget. Han lärde sig skomakeri i den. Situationen ändrades så tillvida att far och mor insåg att det inte gick att stanna på föräldragården och kämpa om uppehället med de andra syskonen. På okänt vis fick far så småningom arbete som gesell hos skomakare Amberg i Hapsal, som hade sin butik alldeles i början av Grevgatan, Kravitena, bredvid bagare Nöm. Det måste ha varit omkring 1929. Så det var då anledningen, kan man säga, till att familjen flyttade till stan. Och genom engagemang av den estlandssvenska folkbildaren rektor Bles fick far hyra en lägenhet mittemot Bles på Bönnogatan. Och om första tiden i Hapsal så berättar Harald i sina
böcker då om att mamma Elvine, vår farmor, hade det väldigt svårt där i början att komma till stan. Hon blev ganska isolerad, hon kunde ingen estniska och det var ju bara estlandssvenska. Men med tiden var man ju illa tvungen att också komma sig in i samhället och hon lärde sig också då flytande estniska. Och i februari 1930 föds så den andra sonen Holger, vår pappa, på sjukhuset i Hassan. Greve de la Gardies tidigare residens. I samma tid så flyttar familjen till en lägenhet med två rum och kök på Postgatan, Postbitennan. Roberts tid som skomakargesäll blev kort. Under 30-talet arbetade han mest på vägförvaltningen som vägarbetare. Och 1936 så deltog Robert också i byggandet av nya grundskolan i Hassall. Jag vet inte vilken adress den ligger på, Maria. Ja, den ligger nedanför Svensktorget. Och är väl än idag, tror jag, skola. Det har väl varit det när vi har varit på skolan. Det är som vi gick på kvällarna i gymnasiet. Viken. Ja, precis. Ja, ja. Det är vår skola. Vår pappa Holger berättade att de ofta åkte hem till byarna på luckor för hälsa på släkten och plocka bär och hjälpa till på vården. Och Harald, han beskriver också lite vardagsbilder ifrån Hassel, att officiellt var det förbjudet att hålla boskap inom stadens hank och stör. Hästar och undantagna som transportmedel. Men med fler i stans utkant hölls det med kor och gris. Och korna vallades genom någon turordning gemensamt på stadens allmänningar. Så det hände att man fick se upp med komockor även i stan. Det hölls även andra djur än kor av stadens invånare. Vår hyresvärd på Postgatan 33 höll grisar i stallet på bakgården. Och även min far försökte hålla gris i vedboden. Så det var ju lite lantligt liv i den här staden också. Sen till vänster om ingången till slottsruinen låg en vacker, kompakt liten vit stenbyggnad till saluhall. Och där var det också då ett soppkök som serverade. Och på ett för mig okänt sätt, kanske genom rektor Bles igen, hade far och mor kommit över kuponger som gällde för ett visst antal liter soppa någon gång per vecka för att avhämtas i den här saluhallen. Och precis som någon annan här också har nämnt, så i staden där vi bodde skedde lördagstagningen i den kommunala centralbastun, eller någon bastuanläggning som drevs av privatpersoner. Tvål och handdukar medfördes hemifrån. I bastuentrén betalades inträde och de flesta badarna köpte en torkad kvast. Inne i bastun letade man rätt på en trästeva och fyllde den med ljummet vatten från den enda kranen. För en högre ersättning erbjöd denna anläggning även separata familjebad. Denna hyrde man per halvtimme. Under 30-talets senare del byggdes ett nytt kommunalt bad. Så i maj 1936 föddes Roberts och Elvines tredje son, Ulo. Och han fick då ett gammalt estniskt namn. Så det var ju en slags brytningspunkt också i den här familjen. Och Holger beskriver också. Mamma arbetade i stadens parker och strandpromenaden några timmar om dagen. Med renhållning, plantering och allmän skötsel av gångstråken tillsammans med andra fruar. Under den tiden hade en annan grannfru huvudansvaret för min lillebror. Men ibland var jag tvungen att se efter honom. Ge honom flaskan och gunga vaggan. Och då var ju han bara 6 år själv. Det har vi. Så vi byter bild. Det är dags nu. Ja. Då har vi den där. Precis. Så det här är då från det här parkarbetet som pågick. Det här är vår farmor Elvine, vår pappa Holger. Ja, förlåt. Kvinnan är tillbaka, så är min farmor Elvine och pojken som sitter där Holger, som då kan ha varit 7-10 år kanske.
Och sen ett par andra okända kvinnor för oss. Men de är inte på dem med och även Harald nämner det här i sina böcker. Min mor arbetade några år som parkarbeterska på sommartid. I löneförmånen ingick en liten kolonilott i Grevens trädgård. Där hon och far odlade kol, morötter, lök, tomat och annat. Och jag fick vara med och rensa och vattna på kvällarna. Det gällde ju liksom att hålla försörjningen igång för att familjen växer. Och Robert han fortsatte arbetet i välförvaltningen. Sen kom det sig att vi ska snart byta bild. Men jag går över till nästa del. Båda grabbarna blev ju med i spalterna. Och ganska tidigt också. Som var en del av att komma in i det här livet i pappan. Och pappa han berättade sin bok. Harald om 9 år hade gått med i scouterna, hade fått en snygg scoutuniform med brun skjorta, blå kortbyxor, scoutbälte och ett vitt rektangulärt märke baktill på halsduken med de estniska lejonen. De fick vara på scoutläger, sova i tält, marschera med trummor i främsta ledet. Jo, det kommer man ju. Som 8-åring kunde även Holger gå med i scouterna. Även han fick bruna kockor. Vi lärde oss knopar, sjunga scoutsånger och lära oss allt om man utan. Det fanns också en konkurrerande ungdomsorganisation som hette Norrkockad. Unga örnar. Den var politiskt influerad och de hade blå uniformskort och sysslade mest med modellbygge. Vi kommer till bilderna. Mm. Vi hade också en scoutmaster som var chef för scoutkåren i Hapsal som var internationellt engagerad. Han var lärare för FN-miljön och organiserade även större scoutläger i parallella skogen med deltagande även från andra länder. Den här scoutledaren kom att fly 44 till Sverige och startade estniska scoutrörelsen i Sverige och senare även Kanada. Och det här spreds över hela världen. Sen gick det också ett modighetsprov när man var scout. Och det innebar att man gärna en mörk kväll i augusti då den vita damen visade sig i månskenet från fönstren i biskopsslottets kyrka. Man skulle då klara att gå ända högst upp i tornet och kunna hämta ett meddelande i mörkret. Och pappa skriver. Plötsligt får jag höra kedjornas rassel och stönande som kommer emot mig uppifrån tornet. Jag hör tunga släpande steg och kedjornas rassel mot trappan närmar sig. Stönandet ökar i styrka och en krokig figur syns svagt nu när ögonen andas i mörkret. Denna gråklädda figur kommer emot mig med kedjorna rasslar mot trappan och jag blir rädd. Hjärtat bultar. Men pappa klarade provet. Han hämtade det där meddelandet. Och då har vi 2 bilder här. Jag tror och hoppas att det var en ordning. Det stämmer. Så det här har han. Den äldre brodern då. I sin scoutskjorta. Och sen ska det finnas en på Holger. Och där var ju han kanske då på stolt scout. Sen tänkte jag skifta ämne lite grann och berätta lite mer om skoltiden och annat. Och jag vill gärna berätta om Arno som kom att bli pappas bästa vän och som också var med i scouterna. Den kommer. I februari, pappa skriver så här. I februari fyllde jag 7 år och vi bodde fortfarande kvar på post i Tennan 33. Jag hade fått många nya kompisar och en av dem hette Arnold Callas. Arnold. Han var halt efter en poliosjukdom i tidig ålder. Hans vänstra ben var kortare och smalare än det högra. Han hade svårigheter att springa. Arnold bodde på andra sidan kyrkogården utefter vägen till Liola.
Det var cirka 1 kilometer till hans hem. Men eftersom hans föräldrar var mycket snälla och han hade fler leksaker än jag, sprang jag ofta hem till honom för att leka där. Vi kom att bli bästisar och senare satt vi i samma bänk i skolan. Det var jag som försvarade honom när någon mobbade eller härmade honom för hans lite. Jag var orädd och gick gärna i slagsmål för freda Arno mot något sisonär åriga grabbar. Och då har vi en bild på Arno. Mm. Han finns med den på skolbilden. Kommer tillbaka till Arno. Och även har han skrivit då att i dåtidens Estland skulle man börja skolan när man hade fyllt 8 år. Det har vi hört. Och för mig inträffade den magiska tidpunkten 1934. Och vi tog om hand av fröken Pell. I slutet av augusti 1938 var det dags för Holger att börja skolan. Harald hade redan avverkat 3 klasser och började 4:e klass samma höst. Och Harald hade alltid högsta betyg i skolan utom sång. Så när pappa Holger då fick börja skolan fick han ju också höra att han skulle bli lika duktig som sin bror. Och pappa kom att dela bänk med honom, han skriver: jag var ju nu inte lagd åt det flitiga hållet utan mera busig. Och både Arno och jag fick tillsägelse att låta bli att skratta under lektionerna. Åtskilliga gånger fick vi bestraffningen genom att stå i ett hörn av klassrummet med ansiktet mot väggen. Kallas kamrån. Kunde man inte låta bli att skratta även då? Jag ser fram till att skratta. Förpassades man ut i korridoren. Om inte det hjälpte fick man stå vid en stenpelare framför ingången till rektors expedition, även på rasten, så att alla kunde beskåda en bestraffad elev. Men så småningom, även pappa Holger kom att bli väldigt duktig i skolan och han och Arno gjorde läxorna tillsammans. Det enda felet med mig och Arno var att jag hade så fruktansvärt svårt att hålla för skratt, vilket vi ofta fick sona för i skolan. Arno blev sedan kvar i Estland och vi fick senare veta när vi själva besökte Hapsal första gången 89 att han hade avlidit hjärtmörk. För pappa sökte honom då förstås när vi kom tillbaka. Men genom stora delar av skoltiden, även under kriget och ockupationen, hade de samma klassföreståndare också som hette Leinve. Han flydde senare till Sverige och bosatte sig i Alingsås. Och även Harald beskriver ganska vanliga skoldagar och skolsal, och i skoltalen hängde också estniska flaggor som omgärdade porträttet av president Konstantin Päts. Och senare skulle där hänga sovjetiska flaggor porträttet av Stalin. Och Harald, han skriver också: inför vintern så delades det ut gånger för pjäxinköp till några elever i klassen. Och många var faktiskt så fattiga att skoinköp till barnen var en investering som ibland kom i andra hand. Men jag fick sådana kupongpjäxor en gång under skoltiden till föräldrarnas stora glädje. Kupongen omsattes till pjäxor i skoaffären på Karriagatan. Så kommer då krigsåren. Harald skriver: folk talar om krig, men ingen tror ännu på allvar att någon ska drabba vårt lilla fredliga land. Situationen betraktas under våren och sommaren 39 som så pass stabil att faster Hilda Derblom och morbror Emil Hamberg kommer hem från Sverige för att bosätta sig i Hapsal. De hade funnit varandra på Gotland där de tjänat dräng och piga tidigare. Men de hinner faktiskt flytta tillbaka till Sverige igen 43 innan det bryter ut fullständigt. Och om krigsutbrottet 39 så skriver då Harald att september månad var het. Det var osedvanligt varmt. Glädjen över det fina vädret dämpades av det fasansfulla snabba skedet i Polen och än mer av att ryssarna dikterade nya villkor för Baltikum. Och
Pappa Holger skriver också att för Estlands del betydde det att ryska trupper nu vällde in över gränsen till en början till vissa förutbestämda basområden. Hapsal var en sån region och i september dök plötsligt Röda armén upp i Hapsal. Det började komma lastbil efter lastbil ut efter huvudvägen från Tallinn och in mot centrum av Hapsal. Det var minst över 100 lastbilar med beväpnade ryska soldater som satt i täta rader på lastbilsflaken. Alla var naturligtvis nyfikna och invånarna i Hapsal samlades tysta ut efter huvudgatan för att se när de här kolonnerna körde in i stan. Efter soldaterna kom det stridsvagnar, bandtraktorer, hästdragna trossar med kokvagnar och annat i släptåg. Det sades att Hapsalregionen fick ta emot mer än 4 000 soldater. Det vill säga betydligt fler än det bodde civila medborgare i stan. Officerarna, precis som du sa här Lars. Officerarna placerades i hus och lägenheter efter att de hade blivit tömda av hemvändande civila tyskar som tidigare bott i Hapsal. De hade tidigare evakuerats till Tyskland innan kriget bröt ut. När det inte fanns tomma lägenheter att tillgå så kommenderades de inneboende att flytta någon annanstans så att officerarna med sina familjer kunde flytta in istället. Bakom vårt hus på Postigatan fanns ett öppet gärde, en potatisåker. Där ställdes nu 4 luftvärnskanoner upp och bemannades. Och trots att Sovjetunionen inte var i krig ännu så rustades det för fullt och det var tydligt att man förberedde sig. För oss pojkar var allt detta som hände spännande och vi tänkte inte alls på senare konsekvenser av allt detta. Livet för civilbefolkningen var ganska fridfullt tills vidare. Och pappa skriver, i skolan satt jag fortfarande bredvid Arno. Holger beskriver också ett par episoder om hur de här ryska soldaterna, det blir med en pojkes ögon, kommer bli utrustade med cyklar och ska lära sig cykla i stan. Och det går ju lite så där. Så det blir ju en och annan dikeskörning till allas glädje. Och likaså också att det fanns möjligheter som småpojkar också, det här var ju vanliga soldater, att springa bakom lastbilsflaken och kanske hänga med på en tur. Men så kommer också den stora deportationsvågen 41. Och pappa skriver också att i min klass försvann 2 pojkar med sina familjer. Och de sprang också till stationen. Och där hörde man då skrik från folk som redan var infösta i vagnarna. Och soldaternas ryska svärord när de lastade in nytillkomna familjer. En del hade inte fått gå på toaletten innan och många var törstiga för flera timmars väntan inlåsta i vagnarna. Ja, det var ju ingen möjlighet att hjälpa dessa stackare och nyfikna motades bort av soldaterna. Och det var nu som också stan började förändras. Lokala kommunister blev stadens administratörer och ledare i alla viktiga organ. De privata företagen konfiskerades och det blev nya chefer. Scoutingen förbjöds och alla skulle nu med i pionjärerna. Det var en kommunistisk ungdomsorganisation. Där fick man vit skjorta och en röd trekantig halsduk med en ganska vacker halsduksring, skriver pappa. Praktiskt taget alla förutvarande scouter gick med i denna organisation utan tanke på politisk hemvist. Men Harald, han var nu för gammal och gick inte med i den här organisationen. Jag vet inte hur det var med pappa faktiskt. Men i alla fall, 41 som mobiliserades på ett stort antal årskullar. Och i Hapsal inkallades flera 100 andra. Även vår farfar Robert och hans bröder Edvard och Axel. Samt farmor Elvines bror Johannes. Vår farfar Robert han lyckades sedan få frisedel på grund av magsår. Och Axel han anslöt sig till en grupp och gömde sig i skogen. Medan Edvard och Johannes lät sig bli inkallade. Och Harald skriver. Bekanta män från svenskbyarna kommer in till stan. En del kommer till oss innan de mönstrar. Det diskuteras för eller emot om man ska låta sig mönstra eller ej.
En vacker sommardag så samlades också de inkallade i parken vid Afrikastranden i Hapsal när registreringen pågick. Och det var även då ett hundratal estlandssvenskar. Och alla trodde faktiskt att de skulle bli släppta senare just på grund av att man var svensk ättling. Och pappa skriver då att även vi var dit för att säga adjö då till farbror Edvard som var nygift med Marta som väntar barn. Och morbror Johanna som var gift med Lide och de hade 4 barn. Estlandssvenskarna var fortfarande optimistiska och trodde att de skulle släppas i Tallinn. Eftersom de ansåg sig vara svenskar och hade familj och vårdare att ta hand om. Avskedet var naturligtvis svårt även om man trodde att männen skulle få komma hem snart igen. Men så blev det ju inte. Ja, jag tror jag ska försöka dra ihop lite grann. Och som sagt, i den här familjen så blev det ju då så att man talade estniska till vardags. Men när släktingar kom på besök så talade man nästan svenska. Och både Harald och Holger kunde på så vis bli tvåspråkiga. Sen gick kriget in i en annan fas. När ryssarna blev tvungna att retirera för den tyska armén. Och när ryssarna gav sig av, då skriver Harald så här, var staden alldeles tyst. Folk höll sig inne avvaktande. Så hördes plötsligt motorcykelsmatter ute på gatan. Vi tittade ut och såg ett par tyska armémotorcyklar med sidovagn. Sakta och försiktigt avancera in i stan. Efter en vända i stan åkte de ut igen. Nu förstod alla vad som hade börjat hända. Folk samlades på gatorna med blommor, cigaretter och annat och väntade på befrielsen. Och så kom de, tyskarna. Först igen en motorcykelpatrull och därefter tyska soldater på led på varsin sida om gatan. Och samtidigt, vi var nu 5 i familjen och jag började bli stor, skriver Harald. Pappa och mamma var så assimilerade i det estniska samhället efter 10 år. De umgicks med ester och talade estniska utan problem. Vi fick hyra en 4-rumslägenhet. Det var nog den bästa lägenhet vi någonsin haft i Estland. Far och mor klagade dock att det var väldigt kallt och dragigt på golven. Men även här var det utedass och vedspis som gällde. Så någonstans flöt ändå livet ganska vanligt under åren 41-43, trots att väldigt mycket skedde omkring. Och samtidigt också så fortsatte ju då både Robert och Elvina arbeta hårt för brödfödan. Och sen januari 43 så föds minstingen i familjen, dottern Tia. Och även hon fick då ett estniskt namn, lite till övriga släktens förtret. Vid samma tid lämnade familjen sin 4-rumslägenhet som de bott i sedan 1941 och de flyttade till Kreuzwaldgatan 2, en tvärgata till Postgatan i närheten av vår förra bostad. Och det här blev också deras sista adress i Estland. Och pappa skriver, pappa hade inlämnat ansökan till en kontaktperson som ombesörjde registreringen av estlandssvenskar för den händelse att den svenska staten kunde nå en överenskommelse med de tyska myndigheterna. Fram på försommaren hörde vi att tyskarna hade accepterat att estlandssvenskarna skulle få flytta till Sverige. Till transporten ordnades en estnisk tremastad motorskolare för resan över Östersjön. Och Harald skriver också om det här. Jag tror att det var rektor Bles, han som en gång hade hjälpt dem med bostad då i Hapsal. De hjälpte farmor även denna gång så att de fick tag i medlemskort. Dessa sändes sedan med ansökan om utvandring. En dag i början av juli kom far plötsligt hemrusande och sa att det hade kommit listor på estlandssvenskar som hade fått tillstånd att resa till Sverige. Och däribland var vi. Vi hade bara några dagar på oss att ordna allt. Jag hann knappt säga adjö till kamrater. Och även för pappas del så var det att ta adjö av Arno. Och han gav alla sina tillhörigheter till honom. Sen anländer de då till den här båten Johan som väntar på avfärd.
Det är en tysk officer och estniska soldater i tyska uniformer som kontrollerar passagerarlistan och alla får gå ombord. Själva överresan blev ganska svår då det blåste upp över det öppna havet. Alla blev väldigt sjösjuka och på den här båten var det ungefär 250 personer. Och då upplevdes ändå båten som full. Och pappa skriver att kommande båten skulle lastas med 1000 personer. Och pappa undrar lite grann, hur kom det sig? Hur gick det till? Hur fick de plats? Och resan över Östersjön tog 24 timmar. Och min pappa, han skriver också om det här, den här känslan av när de då kommer in till svenska skärgården. Vi närmar oss nu skärgården. Och vi såg enstaka nyfikna segelbåtar här och var. Och folk på båtarna vinkade välkomnande mot oss. Och många tog upp sin vita näsduk och vinkade tillbaka. För de hade ju nu estnisk flagg på båt. Det var ju tydligt att folk kom. Och när vi närmade oss de större öarna möttes vi av kustbevakningen och lotsbåt ombord. Vi styrde in på huvudleden till Stockholm via Sandhamn. Under hela vägen i skärgården vinkade folk från båtar, från skären och sommarstugor till oss på båten. Och det viftades och vinkades tillbaka. Och här börjar ju då ett nytt liv i Sverige. Ja, vi har ju två skolbilder. Så är det. Jag glömde dem. Ja. Vi har en bok som heter Ja, ja. Det bilden på framsidan är just en här. Ja, precis. Så då, vi kan ju bara lyfta upp och se här. Det är ett par skolfoton. Ja. Så här har vi då Arno. Övre raden och på övre raden också. Tredje från vänster så är det Holger. Det här är väl där de är 8, kanske möjligen 9 år. De var i samma klass och delade skolbänk och satt och skrattade helt. Nej, de var ju olika. Så att det här var hans barndomskamrat Arno och pappas. Är det någon som känner igen Ivan Wikland? Som jag sa förut, som är Axels mest viktiga person. Och ska jag tycka att jag ska på fotboll? Ja, nu ska jag vara klasskamrat till pappa, men jag vet inte vem det är. Ivan Wikland skriver till mig. Är det en kvart till Lena? Det är Edvard Derblom, ja. Kan du? Ja. För han blev ju deporterad och nej. Jag nämnde det här att morbror Johannes blev ju deporterad samtidigt. Men han överlevde. Han överlevde. Kom till Sverige. Vi har ett till foto bara på skolan här. Ja, för då är ja, det här är ytterligare då också ett skolfoto något år senare. Och vi tog med det också mest ifall det var någon här i sällskap som kände igen någon. För vi har ju inte alla riktigt namnen på plats. Och sen har vi slutligen en bild på just en lite vardagsbild. Här där grannar och familj sitter på trappan vid Postgatan. Ja. Så med min far kanske runt 4 år gammal i mitten där. Mm.
mina folk inte går. Det håller jag med kämpen för. Sätt på trappen allihopa nu. Så tar grannen ett kort. Och sen var ju vi tillbaka till Estland 89 och kom då till den här postgatan. Och som har ett under så kommer det då ut en gammal tant. Och hon är med på den här bilden. Vi får förklara att vi har kommit. Och att vi har kommit ifrån Sverige. Min pappa kliver fram och pratar estniska. Och då ska även Harald försöka med sin gamla estniska. För Harald var den som också släppte, han släppte ju estniska när han flyttade till Sverige. Pappa var med i estniska idrottsrörelsen här och hade många estniska kamrater. Så han behöll ju språket. Men även Harald då kläcker ur sig det här att vi har ett foto hemma där alla skiter på trappan. Han får också det här. Det här skulle inte vara det att göra.